strax bakom. Alltså propellerplan där framme. Vad tror du med fart om planen som kommer, tror jag? Det kommer ju bli häftigt också, men jag tror att Tomcaten kommer vara grymmast. Ja, det står det, vet du. Jag såg ett klipp då Tomcaten gjorde sin sista flygning. Mm. Jag tror det var från 2006. Vad fan. Det är inte så jävla länge sedan ändå, eller ja, beror på hur man ser det. Ja, efter den ska ju de ut, ja. Lite känslig på rodret den här alltså. Wow, wow. Vad är det där för något? Det är andra Viggens. Nej, det är en F-16 plan. Ja, fan coolt. Taxar de? Ja, de ska göra det.